and shoes. Yeah, yeah. I said don't stop, don't stop. Mm. I Kanada så är det ganska kallt. Mm. I Winnipeg där jag var på så är det kallare än i andra städer. I Kanada. I Kanada. Men de flesta bor ju längs med gränsen till USA. Mm. Och längs med gränsen till USA så det var olika kallt och varmt. Mm. Och i Winnipeg så är det den kallaste. Sen blir det klart att det blir kallare om man åker längre norr. Man åker till Nordpolen blir det kallare, yes. Ja. Winnipeg är också ganska blåsigt, så det är kallt och blåsigt. Och så är det ungefär 30 minus. Men! Och här kommer det som gör det så mycket bättre än Sverige. Ja. Det är torrt. Yes. Så kylan sätter sig inte i märgen på samma sätt. Nej. Så det är faktiskt uthärdigt. Så alla kanadensare när jag kom sa sådär. Åh, du kommer aldrig tåla den kanadenska vintern. Och det är alldeles för mycket för dig. Och... Grabber shit. Arr! I'm surprised it didn't flew everywhere. Ja. Mm. Så kanadensarna sa att du kommer aldrig klara det, det är så kallt och du fattar inte. Jag säger, jag är för Sverige, det är ganska kallt där också. Nej, men det här är kallare. Oh, du kommer inte förstå, det är så himla kallt. Du kommer, usch, och du kommer tycka att det är jobbigt. Men det är alls jobbigt. För det var ju inte blött. Nej. Det var ju torrt. Mm. Och solen sken hela tiden. Det var ju inte mörkt. Så fan klagar de. Mm. De är bara bortskämda. Och dessutom så bygger de så här... De är bortskämda halvamerikaner. Och dessutom så bygger de ju så här underjordiska gångar mellan massa hus som inte behöver gå utomhus. Så att, och så kör de bil överallt. Så att de är ju utomhus jättelite. Och så har de jättevarm varmt inne. Mm. Now for 2 minutes you talked about the weather. Well, this is Swedish. Well, this is something that both Canada and Sweden... Där borta då. Both Canadians and Swedish people are very interested in the weather. Okay. So you have to start off with the weather. Okay. Because otherwise it's going to come up as a question. It's really interesting. Very interesting. Mm-hmm. Canadian people are very polite in our eyes. In their way of expressing... status quo neutral politeness is our way of expressing extreme politeness slash flirtiness, which means that the first week you get the feeling that everybody's trying to sleep with you, which is quite a nice feeling, to be honest. So did you? No. Alla appar. Alla puttappar i alla fall. Alla. Alla.